älskar dig. Amen, Padre Jesus. Det är därför vi är här, för att du första älskar Jesus, Padre Jesus. Men Herre, jag ber nu Herre att vi ska få känna av din kärlek. Din kärlek från höjden bara få komma över. Herre, vi vill ha ditt sinnelag. Vi vill se på saker och ting runt omkring oss med dina ögon. Och vi vill se att den helige andes kraft ska verka fullt ut. Så jag ber nu för Mario, Herre. Lägg dina ord i hans mun. Låt han få tala från ditt hjärta. Tack Herre för det du gör i och runt omkring. Amen. Amen. Jesus. Så många människor, jag blir lite, nästan lite generad. Hej! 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 Så, lite bättre. Hur har ni haft det förresten? Har det varit en bra midsommar? Det har varit kallt. Ja, jag förstår det. Jag tycker också det är lite kallt idag. Det är varmt och gott. Det känns som man var utomlands. Eller hur? Brasil, Chile, Spanien. Det är gott. Var ute idag på förmiddagen och gick en runda i stadsparken med ett par damer och åt lite glass och sånt. Det var mysigt. Så länge jag gick i skuggan. Jag har haft en tanken idag och de senaste dagarna faktiskt. Vem tillhör jag? Tillhör jag min mamma och pappa? Tillhör jag mina barn? Tillhör jag min ex-fru? Tillhör jag min nuvarande som kommer kanske, vem vet? Men alltså, vem tillhör jag? Jag tillhör honom. Det är han som ger mig jag behöver. Det är han som är min skydd. Det är han som ger mig allt som finns runt omkring mig. Och jag tänkte jag skulle läsa, eller börja med att läsa, psalm 27. Det står, Herren är mitt ljus och min frälsning. För vem skulle jag frukta? Herren är mitt försvar. Vem skulle jag vara rädd för? När de onda kommer emot mig och vill uppsluka mig, mina motståndare och fiender, då ska de själva stapla och falla. Om en här belägrar mig, fruktar ej mitt hjärta. Om krig bryter ut mot mig, är jag ändå trygg. Ett har jag begärt av Herren. Det längtar jag efter. Att få bo i Herrens hus i alla mina livsdagar. För att se Herrens ljuvlighet och betrakta hans tempel. Varje gång jag har läst den så har jag tänkt, okej, det är det här jag vill ha i framtiden. Det är det här som kommer att ske i himmelen och allt det här religiösa. Men det står klart och tydligt. Jag vill bo i Herrens hus alla mina livsdagar. Det står inte dödsdagar. Livsdagar, vad betyder det? Att det är här och nu. Det är här och nu jag ska leva där. Det är här och nu jag ska känna det här. Det är inte när jag dör. Vad är det för långt med det? Och det står klart och tydligt under mina livsdagar. Det är häftigt, det är mäktigt. Men problemet är att vi har smugit in så mycket religiositet i våra liv. Att vi tror liksom att ja, men det handlar om när jag dör och det handlar om det. Jag hade en samtal med min dotter idag, hon låg på sjukhuset och så snackade vi. Och så, ja, hur är det? Jo, det är bra, bla bla bla. Jag har berättat här att min pappa är pastor. Och de frågade mig, tror du också på Gud? Och då säger hon, nej, jag är inte så religiös som min pappa. Hon kommer på veckan, ni kan fråga henne vad jag sa. Jag är inte så religiös som min pappa. Och då sa jag till henne, aldrig mer vill jag att du sätter mitt namn tillsammans med ordet religiös. För det är det minsta jag vill vara. Jag vill ha en relation med han. Jag vill gå med honom hand i hand. För han är min Gud, han är min ledare. Det är han som går framför mig och visar mig vad jag ska göra. Han går inte bakom mig och sparkar mig i rumpan och säger, nu gör du så här. Nu ska du göra så här.
Och det är därför jag säger, det är relationen vi snackar om här. För det är det det handlar om. Och sen så tänker jag lite grann på det här med att, men hur kommer jag till den här relationen? Och det finns bara en väg. Och det är genom Jesus. Det är genom Jesus. Han är vägen, han är sanningen och han är livet. Och då kopplar jag ihop det där. Jesus är sanningen, vägen och livet. Och han säger till mig, alla mina livsdagar. Så om jag lyssnar på vad Jesus vill så kommer jag få liv. Och då kan jag leva lyckligt mina livsdagar. För det finns ingen annan väg till Gud. Jag har försökt, ska ni veta. Jag har försökt på många olika sätt. Innan jag fattade liksom att Mario, det är inte lönt. Alltså. Du måste ödmjuka dig inför vem? Han. Som är vägen. Om vi går och läser lite grann i Johannes evangeliet. Och då kommer den här gula orden som mina föräldrar tycker jag är så duktig på att säga. Amen, amen, säger jag. Det är alltså kapitel 10, förlåt. Amen, amen, säger jag. Den som inte går in i förfällan genom dörren utan tar sig in på något annat stället, han är en tjuv och en rövare. Men den som går genom dörren är förens herre. Tyst med dig. Alltså fattar du, det finns ingen annan väg. Det finns ingen annan väg, det står klart och tydligt. Och vem är dörren? Det är Jesus som är dörren. Så försöker du gå in till Gud på ett annat sätt så är du en tjuv och en rövare. Wow. Wow. Hur vet jag detta? För det sa han. Han är sanningen. Han är sanningen. Varför skulle han ljuga på mig då? Och det är det vi måste tänka på. Det kommer komma in folk genom andra dörrar kanske. Ja, det gör det. Det gör det. Det som jag snackade med mamma häromdagen. En räv och en varg kommer alltid att försöka ta in sig på ett eller annat sätt. Genom att göra lite tål under marken, byta sig under staketen, hoppar över staketen, vad vet jag? Men fortfarande så finns det bara en väg till Gud. Och det är genom Jesus. Det är genom Jesus. Och det är någonting som vi måste få in i våra hjärtan. För när du får det in i ditt hjärta, då har du öppnat dörren till den heliga anden också. Så att den heliga anden kan göra det han ska göra i ditt liv. Och det förändrar ditt liv till det bättre. Så att du i alla dina livets dagar får bo i Herrens hus. Och vad innebär det att bo i Herrens hus? Vad innebär det att bo i Herrens hus? Det är att vara ständigt i en relation med han. Det är inte så jag ska flytta till någon fett hus eller när jag kommer till himmelen så sker detta. Nej! Utan det gör jag nu, idag. Vill jag leva i Herrens hus så måste jag ha en relation med honom. Och för att kunna ha en relation med honom igen så är vägen genom Jesus. Inget annat. Så den som kallar dig religiös, snälla, säg till dem. Säg till dem. För det handlar som sagt om en relation. Det som jag brukar säga. Alltså Gud älskar dig så mycket att han sände sin son och dö på dig. Och han visste inte ens vem du var från början. Klart det står något annat i Bibeln. Men nu får ni lyssna på vad jag säger. Är ni med? Det var en som sa till mig idag. Uff, jag måste be om förlåtelse för det och det. Nej, du är redan förlåten. Du blev förlåten när han hängdes där. Men jag har gjort fel. Du gör jag varje dag. Men jag har fortfarande en Gud som älskar mig. Som vill att jag ska bo i Herrens hus. Så att han ger mig en ny chans varje morgon. Och göra bättre idag än vad jag gjorde igår. Och det kan jag bara göra genom att ha en relation med den heligande. Låta honom komma in i mitt liv. Så att jag får kraft. Och kraft i överflöd. Det är det enda vi behöver idag. Det öppnar våra armar och säger till den heliga anden, här är jag. Använd mig som du vill.
Och han kommer att använda dig. Men problemet är att vi fortfarande säger, Helige Ande, idag kanske en stund. Men jag gjorde det igår och jag har tänkt på det här och det var inte bra. Så jag vet inte om du kan använda mig. Vad är det du gör? Du stänger den sakta men säkert. Sakta men säkert. Stänger du dörren till ditt hjärta. Ha det öppet. Du är förlåten. Han älskar dig. Han vill att du ska bo i hans hus i alla dina livets dagar. Och gör vi det genom att ha hjärtat öppet. Låt den helige Ande komma in och göra någonting. Det är det enda vi behöver idag. Låt han ta kontrollen. Låt han vara ledaren i ditt liv. För du har försökt vara ledare i ditt liv och i många andras liv. I åratal tror jag. Gör så här. Gör så här. Nej, det är så här du ska göra. Nej, det är så här du ska göra. Det är så här du ska klä dig. Skärp dig. Jag var i en kyrka i Malmö för många år sedan. Och vi hade en kille som var från Afrika. Och ni vet afrikaner när de klär sina kläder. Det ser fint ut. Det är häftigt. Och så en söndag står jag vid dörren. Och så kommer han i en kostym som var alldeles för stor för. Vad är detta för något? Alltså pastor sa jag inte fick klä mig som jag ville. Fattar ni? Det är religion. Det är religion i mina ögon. Ni kommer att se mig här i flip-flop och korta byxor för det är varmt. Det handlar inte om hur jag ser ut. Det handlar om vad som kommer ut härifrån och härifrån. Och det är hans namn som ska komma ut. Allt annat betyder ingenting, mina vänner. För går ni runt och dömer folk på hur de ser ut, hur de klär sig eller vad de gör, då är det något fel på er och inte på dem. På grund av att Gud älskar dem också. Jag kanske har svårt för det. Nej, men den har sagt så. Nej, men den har klätt sig så. Men den har tittat lite snett på mig. Den är aldrig tyst i kyrkan. Nu är det jag som dömer igen. Och som pappa brukar säga, har han dömt dig? Nej. Han ger mig en ny chans varje morgon. Och det är exakt samma sak han gör med er. Så ta vara på den. För vi kan leva i hans hus idag. Inte när vi dör. Idag. Jag brukar säga det, och många gånger har vi hört, ångra er! Jesus kommer tillbaka. Ja, det gör han. Men inte nu. Varför? För han vill fortfarande att vi ska leva våra livsdagar i hans hus. Annars hade vi varit döda för länge sedan. Så det är det ni måste tänka på. Idag har ni chansen att ta honom igen på nytt i ert hjärta. Och säga till honom, okej, okay, jag fattar. Det handlar inte om vad jag gör. Det handlar om vad du kan göra i mig. För jag kan inte göra någonting. Jag kan inte förändra mig. Snälla, jag kan inte sluta röka cigaretter och jag ska förändra mig själv. Men när jag öppnar mitt hjärta, trots alla mina fel, så kommer han använda dig också. För vet du vem som ser felen? Det är du själv som ser felen på grund av att djävulen försöker få dig att tappa fästet. Och glöm inte, djävulen är här idag. Ingen annanstans. Ingen annanstans. Det enda djävulen kan göra är att sätta en massa tankar i ditt huvud så att du går in med huvudet i väggen. Och, nej men jag kan inte. Jag har gjort så här och så här. Nej, du kan. Du kan. Varför? För han är med dig. Vad står det här? Ha? Herren är mitt ljus och min frälsning. För vem skulle jag frukta? Herren är mitt försvar. Vem ska jag vara rädd för? Hallå? Han har allt för oss. Det är bara för oss att plocka. Det var precis min sommarafton. Och många av er var ute och plockade jordgubbar. Till och med när jag gick till affären. Fråga mami. Ja, det där var bättre. Eller hur? Det kan vi göra. Det är dags att plocka allt han har gett till oss också. Allt. Varenda en som sitter här
har fått gåvor av honom. Använder ni dem? Nej. Varför? Men jag duger inte. Jag tänker så här. Jag har gjort så här. Ni har inte ens gjort 10% av vad jag har gjort i mitt gamla liv. Så det handlar inte om vad vi har gjort eller vad vi gör. Det handlar om hur villig är du att öppna ditt hjärta. Hur villig är du att ta ett steg i tro och se vad som händer? Nej, det är klart. Ibland är det bekvämare att sitta här bak. På den här bakbänken känner jag, det här känner jag till, så jag behöver inte göra någonting. Och så klagar vi för att det inte händer någonting i vårt liv. Hallå? Hur många gånger har jag sagt att jag kan sätta mig i en bil, men startar jag inte den och gasar lite grann så kommer jag ingenstans. Så vad är det för långt att ha en bil då? Vad är det för långt att ha den heliga anden och inte använda den? Det är dags att börja använda den heliga anden i ditt liv. Det kvittar vad du har gjort. Det kvittar vad du tänker. Är du villig så kommer han att använda dig. Det är dags att börja tänka annorlunda. Det är dags att börja tänka annorlunda. Den heliga anden är den bästa vapen vi har. Den heliga anden är tröstaren. Den heliga anden är den som ger dig kraft. Så börja använda den. Så kommer du inte bara att förändra ditt liv, men du kommer att förändra andras liv också. Är du egotrippar? Det tror jag inte du är. Öppna ditt hjärta. Var ärlig mot honom. Det är inte långt att du har en filtar och en filtar. Vet du varför? Jag kommer ingenstans. Men om jag sätter den där istället, så kommer jag någonstans. Och det är det vi måste göra idag. Sätta en filt framför en andra och säga till honom, jag är här, jag är villig. Jag vet att jag inte är perfekt. Men då kan ni säga, det är inte Mario heller. Så tänk på vad ni vill ikväll. Tänk på vad ni vill idag. Den heliga anden vill använda varenda en av er. Varenda en av er. Amen. Amen. Varsågod, mamma. Ja, det är ju fantastiskt att ha en Gud. Han älskar ju oss alla. Och vet ni vad det allra bästa är? Vi är alla Guds favoriter. Det är fantastiskt att leva i det. Och jag tänkte så här mot slutet. Att jag läser, som jag ofta gör, ur daglig kraft. Och det jag tänkte läsa idag, så står det som överskrift: inga självförebråelser. Och det är den helige ande. Det var på 1930-talet några kvinnor som satte sig ner med ett blankt blad varje dag. Och så lyssnade de in vad den helige ande hade att säga till dem. Och så skrev de ner det. Och sen har det sammanställts. Så att det är den helige ande som talar till de kvinnorna. Men som vars ord även talar till oss idag. Och det här lyder som följer: den eviges armar skyddar er, för här nere råder hans eviga armar. Detta löfte gäller de människor som förmår höja sig över jordelivet och försöker svinga sig uppåt mot Guds rike. Ni behöver inte känna bördan av ett misslyckande. Fortsätt framåt i tro. Mån ska skingra sig och vägen klarna. Men varje steg ni tar blir allt mindre stenig. Löp så att ni vinner lönen. Om ni troget utför de uppgifter ni fått, alla era ansträngningar belönas med framgång. Jag har ju inte ett ord av klander för de människor som jag helade. Den lame som hade förstört sin kropp genom synd helade jag och gjorde fri. Och kvinnan vid brunnen var inte överväldigad av mina ord. Fem män har du haft och den du har nu är inte din man.
Och till äktenskapsbryterskan sa jag, inte heller jag dömer dig. Gå och synda inte här efter. Hon blev inte upprymd av att bära på ett dåligt samvete för sin synd. Kom ihåg att tron, hoppet och kärleken, dessa tre blir bestående. Tron är er inställning gentemot mig. Kärleken är er inställning gentemot er nästa. Men lika nödvändigt är hoppet, vilket innebär förtröstan på att ni ska nå målet. Och den heliga ande säger detta. Och jag tycker det är talande till oss var och en. Att vi är omslutna av Guds kärlek. Och det var en bild. Många gånger så talar vi om Gud som treenigheten. Fadern, sonen och den helige ande som en triangel. Men det var en annan som visade en bild av en far, en gud, som sträcker ut armarna. Och den ena är sonen och den andra är helig ande. Och den kan ju omfamna oss. Och det är precis vad vi behöver. Vi behöver alla känna att vi är omfamnade. Dels kan vi omfamna varandra, men vi vill ju också bli omfamnade av Gud. För han känner oss och han älskar oss så innerligt. Ja, tack Herre för den här stunden vi har nu fått dela tillsammans. Tack att du är en fantastisk Gud, men att du också är en fantastisk far för oss var och en. Och vi tackar dig Herre för det. Du har fått tala till oss idag genom ordet, genom predikan, genom lovsången, genom de tankar vi har. Herre, jag ber verkligen Herre att du ska vara med oss. Ge oss kärlek, kraft, mod och förtröstan inför det som komma skall. För vi vet Herre att du är med i allt. Och om vi släpper in dig och öppnar våra hjärtan för dig Herre, så vet vi att den helige ande är med och leder våra steg alla dagar. Och vi ber nu för den veckan som ligger framför Herre, att du ska vara med och ge oss precis det vi behöver Herre. Både i tanke och i kraft och i mod och i kärlek. Tack Herre för att du är en fantastisk Gud och far. Amen.